Gott folk, det är dags att läsa era kommentarer. Om ni gillar den här videon, lämna en tumme upp och lämna en kommentar. Och sånt där, va? Det är roligt. Så hoppar vi rätt in. Damer och herrar, en del av YouTube är inte bara att lägga upp klipp, redigera dem, göra tumnaglar, göra taggar, planera dem, pumpa ut dem, spela in dem. Utan en del av YouTube är även ni som tittar på YouTube. Det är ni som gör att man kan göra det som man gör så ofta som möjligt. Och jag uppskattar verkligen att få kommentarer, för jag gillar att läsa dem. Ibland när jag vaknar och när jag lägger mig så läser jag kommentarerna och fnissar. Eller blir förbannad. Nöjet. Men, de är där. Det är många kommentarer. Jag tänkte idag svara på era kommentarer från den senaste veckan. Och som ni ser så är det har börjat bli rätt så mycket kommentarer och jag uppskattar det väldigt mycket. Vissa kommentarer är smarta, vissa är inte smarta, vissa är dumma. Dum. Så jag tänkte att vi ska hoppa in i det här och köra hårt. Och här uppe, jag kommer inte svara på dem så här utan jag ska gå in på varje video för sig. Och vi börjar med gårdagens video som är en bussförare för en dag. Bassimulator 2018. 160 tummar upp. Fantastiskt, det verkar som folk gillar det. Och vi har 14 kommentarer. Vilket är helt okej. 14 kommentarer, det är rimligt. Ibland blir det mer, ibland blir det mindre. Det är olika från gång till gång. Och här är vi från Linus W som säger: sluta polska med YouTube så vet ni att han kommer köra buss efter. Och så brukar jag alltid svara. Jag försöker alltid svara på varenda kommentar. Speciellt om den är lite rolig eller lite unik så. För oftast får man flera kommentarer som är samma. Linus, det vet du. Brutt. Förlåt att jag glömde mitt urinprov på bussen 12.05. Om vi går in på 12.05 här, vad händer då? Kolla här, vilken skit. Figgen, din dumma jävel. Känner man folk så kan man svara lite annorlunda, va? Min vän älskar busskörning. Kör varje dag, trutna aldrig. Gott att höra. Alltså jag läser alltid. Och ser att jag hjärtat det så jag verkligen läst det. Sen kanske svaren kommer senare. Eller inte alls beroende på vad det är för kommentar givetvis. Men polske mein buss, mein herz und mein kopf. Jag bara skriver saker ibland. Känner den insängda fiskelukten inuti bussen. Hade asin på. Och fönster uppe. Inga fisdofter här inte. Jag är lite av en trollare. Jag gillar att trolla. Ja, jag älskar tumnageln. Kolla här, där är kul. Älskar tumnageln. Emil Johansson, tack så mycket. För jag satt på tumnageln en stund. Inte så länge, men jag satt med den. Där är en bra tumnagel, tänkte jag. Det glädjer mig, Emil. Snarare polskis bus och båg om du tjänar 200 lakan på en trip. Mannen pengar gräs i bussbranschen. Kan ni se det här ens? Ska vi enhance lite kanske? Nu får vi se nästa busstur. Om vi når 200 tummar upp. Eller 2000 visningar, som jag sa i videon. Polskis bus och fisk är inte bussbolag jag åkt med. Mannen. Du missar något. Tack Vildis för en kommentar. Var kan man ladda ner det? Det finns på Steam. Hjulen på bussen går runt. Fucking genius är du, halvbror. Och det här är någonting man brukar göra, svara på kommentarer. Om man inte gör det så är det... Vissa gör inte det, andra gör det. Jag tycker om att göra det. När kommer Bassi-simulator. Bengal-simulator. Om en person inte betalar kan du prata med honom så du kommer få mer pengar. Och ska ge han ett kokstryk och gripa han. Köp en ratt. Okej. Okay. Jag vet inte. Kanske. Ratt till bussimulator. Mer, säger... Carl Pettersson. Jag kan tumma upp det, eller tumma upp och gilla det, men jag gillar inte när det är så mycket utropstecken. Carl Pettersson är ung så att det är förståeligt. Första kommentaren. Sådana där kommentarer gillar inte. De har fått en tumme upp, de får ingenting. Jag brukar ta bort dem, men ibland så låter de kvar för att folk ska se. Det är den enda kommentaren jag inte gillat. Låt oss gå vidare till nästa video. Som är... Testa Google Maps nya aprilskämt, Google Snake. Damer och herrar, Google Snake var extremt populärt. 4000, ja ni ser inte det här. Goddammit, testa Google Maps nya aprilskämt, Google Snake. Försök slå mitt rekord. 245 tummar upp, 5 tummar ner, 4000 visningar. Jätteroligt, med tanke på att det är en sån enkel video där vi bara spelar. 300 peng säger... jag kör nya först. Red Oak säger 300 peng. Grattis. Jag frågar ju om någon kunde slå mitt rekord, det kunde de. Grattis säger välkomna Luther. Ja. Äntligen, efter 4 timmar lyckas jag få 30 peng. Dona, du är värdelös. Du är värdelös. Nu donar en kompis med mig så jag kan skriva så.
9.47 enkelt. Vad är det här då? Snake är ju väldigt enkelt spel så. Åh nej! Ja, jag är done goofed. Inte bra att köra på folk. Det är bara ett spel. Ta till exempel GTA 5 där man gör mycket värre saker. Det är inte så hemskt, men kanske ska spelet börjat ha en 18 plus gräns ändå. Och detta är bara de här svaren är inte, de är inte seriösa. Vilken cliffhanger som vill vi se Tokyo längt otroligt mycket. Madonna. Gott att höra. Tokyo it is. Jag tror inte jag kommer spela det spelet igen. Vilket svenskt tv-program hade du velat vara med i? Bra fråga. Okej, jag har ingen aning. Det finns inte så mycket svenska program jag vill vara med i. Men vi kan göra en rolig sak av det. Lyxfälla. Blir det någon sommarkopp i år? Lukas Johansson. Brutt. Det vet jag inte än. Förhoppningsvis. Jag har lite planer på sommarkopp, men inte säker än. Spelet var roligt. Doctor Who. Danke. Det var det. Korsär är en egyptisk maträtt som består av ris, linser, kikärtor, makaroner tillsammans med tomatsås, vitlök och vinägerdressing. Och så att det är lite gott. Kan du bara säga det går bra i Kairo? Flytta dit. Ingen känner någon. Hello. Hello så vad som är E. Hallå är något helt annat. 1997 och 5110, 6110 om jag inte minns fel. 33 var världens bästa lur. Kan inte annat än att hålla med General Guldfisk. Ni ser det mycket kommentarer. Mycket kommentarer. Nokia 3310, hållbar lur som fan. Om du ska göra mer av detta så kan du göra som mått. Kan du göra som mål att göra Use of Sweden's mark. Jag ska ha cred för det igen. Nej, det är chill. Jag vill inte ha någonting med juice att göra. Bra video. Fast det var kul, det kör lite snäckt. Det är typ 13-14 år sedan jag spelade det. Det blev lite nostalgi. Minns min mormor och morfars tv som de hade på den tiden. Satt alltid och spelade Snake. Och på den andra fjärrkontrollen för att styra. Sjukt kul var det. Tack för all tid du lägger ner för oss. Och all kärlek till dig, Bruth. Som pallat stå ut med all skit också dagligen. Du är en förebild. Ja. Du är för god. Tack så mycket. Tack, Benjamin. Streama detta spel var något. Ska jag suga på den karamellen? Jag kan inte streama, jag kan inte läsa chatten samtidigt. Bra video. Google Snake. Du vet mig. Google Snake. Snake är ju inte... Man skriver inte Snake, va? Man skriver Snake. Går kärringen ut i striset. Danke. Like om ni stöder Apelsinjuice of Sweden. Det, vissa av de här kommentarerna är bara... De har ingenting med videon att göra egentligen. Så jag gillar inte dem. Alls. Jag tar bort den faktiskt. Vilken jäkla tågstation det måste finnas för att plats med det tåget. Biggest. Tror korsär är maträtt med typ ris, makaroner och lite mer skit. Inte facts. Makaroner. Lol, jag vet inte vad jag ska skriva så lol. Ibland så är det bra att inte skriva alls. Bara ska köra klassiska cobra moves. Ja! Jag var den första som likade videon. Ringer intresseklubben. Direkt. För er som inte vet, intresseklubben är ett ställe som man ringer. De tar upp alla intressen som inte är av intresse. Låt oss gå vidare till nästa. De sjukaste djur med Julia. Den här var faktiskt helt bra. Men sluta då! Förbannat också! Vi kan även kolla, just det. Ja, nu missar jag det. Men vi kan kolla här. Du har kommentarer som inte på granskning. Vissa försvinner. Vissa tar moderater roliga bort. Vissa går igenom spärrar. Så låt oss se vad som gått igenom spärren på den här videon. Och det är följande. Först tar vi bort. Först, kommentarer är inte roliga. De är inte roliga. Det är inga bra kommentarer. Nyas först. 0100 0101 låter som Chris Whippet. Vad sjukt. Jag vet att det är Chris Whippet. Underbart. Du kan vara underbar, Sitcha. Det var så jävla dåligt förutom Whippet-fågeln, men du får en like. Det är... jag vet inte vad jag ska säga åt den kommentaren faktiskt, för helt ärlig. Är det något snällt eller något elakt? Det är... allt det här var dåligt förutom Whippet-fågeln, men du får en like ändå. Jag vet inte. Jajo! Får jag starta jul med jul på kanalen? Kanske.
Bästa jag sett. Ossian Askling. Danke. Det är balur hos djur med Julia. Säger du det? Rilla prilla. Killing är fantastisk. Men jag lät inte fågeln som han är whippet. Mild chock. Nice. Vilken tur att det finns någon som verkligen går till botten med SVT:s barnspelutbud. I'm your man. Älskar du smyga whippet alla dessa videos? Du vet mig. Försök ofta smyga en whippet i allt jag gör. Ska detta vara fake? Fågeln var roligast, helt klart. Fågeln var roligast för att jag lade ner mest tid på fågeln. Vad är det för barnspel på barnkanalen? Alltså, jag säger då det. Problemet är att vissa av de här videoserna går så långt över huvudet på folk att de tror att det är på riktigt. Du måste ju köra hotelljuden i kanalen. Den kommer. Sjukaste spelet. Bästa. Så episkt och vackert. Säger då det. Halvbror är alltid god och kommenterar. Vad är det för spel? Vet inte. Vad är det fake? Va? Alltså, något som är roligt ibland att svara är att svara dumt. Alltså man svarar lika dumt som kommentaren är. Nu är Jotte 06, är född 06. Så han är 13 år, 12. Fast det borde man veta om det är fake eller inte, va? Fågeln var bäst då, Loll, det fick verkligen med. Du fick verkligen med hur en fågel låter. Ja, säger du det? Jajamän. Och tvärk, hunden var bäst, hahaha. Mer sådana intron. Bollsyn, kan du inte spela två spel i en video? Why though? Stora fans av Figgen och Whippet Softies UFO SXM med mera. Du är du och du är rejält toppen kille, tycker jag. Det var snällt. Det var snällt sagt. Tack. Det är ju, alltså, det är ju roligt att svara på kommentarer. Om någon tar sig tid att kolla på videon och skriver en kommentar, det minsta jag kan göra är att svara på den. Sen finns det förvisso gränser. När det om en gång i framtiden, någon gång i framtiden blir hundratals, tusentals kommentarer, då är det jättesvårt. Det spelar ingen roll om du vinner eller ej. By the way, om du inte är bäst på high ground, kör low ground och vänt ut motståndarna. Försök med bästa. Otroligt video igen. Snyggt där. Danke. Sitcha. Danke. Ny nivå på introt. By the way, Ninja pratar ju inte nog till sina videos heller. Man vill ha bra gameplay. Sen om man håller lådan som Whippet eller som sig själv, spelar ingen roll. Spelar ingen roll, du är du. Det var snällt sagt. Men, goddammit. Men, Ninja är grym och jag är inte så grym. Så det gäller att köta lite. Jag kan inte spela spelet så bra, så jag måste kunna kompensera med en annan sätt och du vill köta, va? Väldigt bra video, Danke. Finn inga ord. Inte jag heller. Jävlar, vilken snygg animation. Jag goof. Älskar kommentarer, så jävla bitter. Alltid bitter. Alltid. Skit i fan ifall du vinner eller förlorar. Skulle vara kul att bara höra dig prata om något med oss du spelar. Ja, det var snällt sagt. Tack så mycket, Angelo. Sådana det fina kommentarer. Yes, pang pang och kaffe, det är grejer, kära folk. Danke. Kan du spela mot Whippet? Ska försöka boka in ett möte med han. Whippet är ju väldigt upptagen med allt, som ni säkert vet. Tror alltid på dig själv. Starka ord där, faktiskt. Men sanna. Att man alla slags spelare som mobil mot dator, mot PC, mot Xbox. Det beror på vilken plattform du kör på. Fan, ingen aning. Jag vet inte, vad tror du med jag inte? Kung är du? Såna här kommentarer. Kung är du? Jag är ingen kung är du. Jag kom först. Ja, kung är du. Jag skärper med de här kommentarerna. De är inte kul. De är inte roliga. De tar tid att ta bort, jag orkar inte med det. Rätta några fel jag hade om rymden. Minns den videon? Jag hade ju slängt ut. Det här är mycket kommentarer. Det är nu du börjar balla ur ibland med kommentarerna. Granska och se vad folk har tagit bort här. Först. Polska älskar dina nu så bra. Tack. Min vän Marcus. Marcus Helke är en god gubbe. Vilket program man undrar du? Universe 2. Solen drivs med väte för att brinna och det tar slut. Sedan solen drivs med... Ja, men där får jag ta en annan video. Nu rycker det alltid till i normen. Ska jag ta mig igen.
klart det gör. Fortsätt när du gör mer om rymden. Jag hjärtar de här som jag kan läsa dem sen. Nej, så bra att du rättar. Du är bäst. Tack så mycket. Tack! Vad händer om en planet åker in i solen? Bra video. Instafire. Kan du snälla testa att köra Europa V Universalis? Det är ett Osprey-spel. Snälla, kör det. Det är, sådana kommentarer är kul, för att då kan jag faktiskt kolla upp det. Ska kolla på det. Och se om jag kan spela det. Mycket intressant och bra video. Bejan, du är för god. Det börjar bli en lång video det här. En ny video av polsk om rymden. Gatt. Kan du göra en video om quasi-stjärnor? Ska jag försöka. Quasi-stjärnor är svårt. Ibland undrar jag så här. Vissa av de här kommentarerna är så här. Kan du göra en video om det här? För jag har läxa. Så att jag gör läxan åt dem. Och det är inte meningen. Största saken i hela kända universumet. Superkluster. Hercules, Corona, Borealis, Great Wall. Är så stor att det är 10 miljarder år för ljus att färdas från kant till kant. Visste du det? Nej. Mer av detta älskar när du pratar om rymden. Skönt att höra. Det är sådana här kommentarer som gör det att jag vill göra en till video. Så visst, de är roliga att göra. Men om det är ingen som kollar på dem, ingen som interagerar med videos, så är det inte så roligt att göra dem. Är ni med? Speciellt inte om det är bara ruttna kommentarer. Jag skulle kunna ha... Vet, då läser jag en kommentar sen om det bara är ruttna. Viktigt att följa polska exempel hur man ska vara ödmjuk inför ny fakta. Ja. Tycker du har en sån bra berättarröst? Det är ju verkligen att man vill lyssna mer. Tycker också att du gör det så bra på grund av att du försöker inte skoja bort utan verkligen försöker så att vi förstår och lär oss. Jag har lärt mig jättemycket, så tack för att du gjort den här serien. Ja. Jätteskönt och kul att höra, Zack. Det roliga är att för Zack tycker det, men för mig som har hört min röst rätt så mycket nu, jag har känt att den är intressant. Jag känner mer att jag svamlar mycket och jag vet mycket sånt där, va. Men att folk tycker om det är roligt. Ni ser det mycket i kommentarer här. Jag kan inte svara på alla, för att då hade den här videon blivit 10 timmar lång. Och det är det som det tar en stund att svara på alla kommentarer. Väldigt bra att du rättar dig själv. Det är viktigt, om man har fel ska man rätta sig själv och vara tydlig med det. Be om ursäkt för det och sånt där, va. Lisbarn är god. Du är för god. Bra att du är ärlig. Ja. Du är så jävla bra. Ja. Sen kan jag även prata om utmaningar. PS, det är väldigt intressant. Det är många som har tagit upp den här kommentaren, så folk vill se det som man kanske kunde snacka om, utmaningar. Du kan testa jorden runt Saturnus om typ 5 miljarder år. Okej, Leif GV. Vad händer om man inte har en sol? Is. Det kan jag göra en video på, det går snabbt. Plugga till NO-lärare, Polski. NO är faktiskt ett bra ämne. Om man kan tack, kan du inte skaffa en Discord-server om du inte redan har? Det har jag, tror jag. Han har redan, vad finns länk? Jag var först. Bra video, please, älskar din kanal. Ett, first, kung. De är ju värst. De här är värst, de här kommentarerna. De är värst. Hur stor är den största stjärnan? Här, gott folk. Det var en video jag tabbade mig på. Och det fick jag höra rätt så snabbt. UV Scuti var ju den största stjärnan, inte Canis Viu Majoris. Och det kan jag förstå. Jag har inte svarat så mycket kommentarer här, för det blev för många. Jag har gillat dem. De är på Fortnite, please. Skärp i de här kommentarerna. De har ingenting med videon att göra. Fortsätt med rymden. Tack. Jag vill inte vara jobbig, men en korrektion. UV Scuti är den största stjärnan. Till ytan, inte till massa. Vi observerat vid Vintergatan. Bra video. Edit. Vad jag vet så mätte man inte UV Scuti förrän något år sedan, så svårt att hitta korrekt fakta. Lel, men den är största i alla fall. Ja, den här UV Scuti var en speciell historia. Som ni säkert vet om ni har kollat min video om uppdateringen. Någonting som är intressant här. Och det här vill jag att ni tar med er. Ni som kommenterar. Jag fick den här kommentaren nästan först av alla, att jag hade fel på den här stjärnan. Vilket är helt okej, jag kan förstå det helt och hållet. Något jag inte förstår sen är, om jag tagit bort de här, är att folk kommenterar samma sak igen. Innan ni kommenterar, speciellt när det är så lite kommentarer, 75 kommentarer, det är rätt så mycket ändå. Men innan ni kommenterar, så kolla så att kommentaren inte redan finns, för att det blir bara tjötigt. Det blir bara tjötigt. Ni vill inte vara den femte som säger samma sak som en annan. Det blir inte kul. Skriv något unikt. Skriv något kul. Skriv något bra. Och det är något som är väldigt viktigt. Skriv någonting som fastnar. Så att jag kommer ihåg er. För att om ni skriver något som är bra, då kommer jag bara, åh, det var en fin kommentar. Den här människan verkar vettig. Skriver ni first, skriver ni du är bäst. Vilket är helt okej. Men det är en sån random grej som är bara... Det känns inte så fint liksom.
Glad lallare, alltid god. Glad lallare skriver en jättefin kommentar här. Och jag läste den men inte svarat på den. Snällt sagt. Mina tankar om Jus hade 150 kommentarer. Det var bara en trollvideo helt och hållet. Och här har jag läst dem med hjärtat. Då, men oftast är det bara ha. Det är ingen sån här... På trollvideos finns inget... Finns en anledning. Ni som är kränkta av Jus 1,3 miljoner. Jocke är ett företag. Den gäller ansvarig. Det är såna här saker. Jag skiter fullständigt i det där faktiskt. Helt ärligt. Superbra video. Man kan alltid vända till dig för att få en nyanserad och vuxen bild när dramavindarna blåser på, som hårdast. Skönt att äntligen ut alla frågor kring Jus. God vill. Men med det sagt, gott folk. Tyckte om den här videon? Lämna en kommentar. Och tumme upp om ni vill se mer av det här. Jag skulle kunna göra en sån här veckovideo där jag svarar på kommentarer. Och ger min input av era kommentarer. Varje söndag. Vad fan har ni skrivit? Det är upp till er om ni tycker om det. Om det genereras så att folk är intresserade. Med det sagt, tack för era kommentarer. Tack för alla tummar upp. Tack för alla support. Och snart är vi 32 000 på kanalen. Det har växt väldigt snabbt nu på sistone. Det kommer komma en video om det. När det kommer. När vi når 32 000. Så. Det är väl allt. Ta hand om er. Puss och kram. Hej då.